Hej, mitt namn är Filip Åkerblom. Jag är kafferostare och har rostat kaffe i 10 år. Den typiska karaktären på colombiansk kaffe är väldigt lång eftersmak. Det är väldigt fylligt och kraftigt som gör det omtyckt av folk i Skandinavien. Det finns också en väldigt trevlig fruktsyra som gör att det blir väldigt friskt utan att bli för syrligt eller surt. Men jag tror det är en ursäkt för folk att träffas. För eftersom det är ganska kallt så sitter vi ofta inne. Men om man går ut och tar en kaffe med någon så hinner man träffas en liten stund. Det tar kanske bara en halvtimme eller någonting att dricka en kaffe. Men då har man i alla fall träffat någon om man har gått utanför sitt hem. Att dricka kaffe för mig är att jag vill dricka gott kaffe, stark kaffe, varm kaffe. Och njuta av en god kopp kaffe. Men fika för mig är mycket socialt, tror jag. Jag tycker om kaffe och det är gott, men för mig är mycket det sociala. Av att det är ett enkelt sätt att träffa människor. Att jobba småskaligt är väldigt viktigt. Precis som en liten kafferostare så har en liten bonde väldigt stor potential att påverka kvaliteten på sin skörd. Just i år då så har vi hittat kaffe från Finca La Linda, från IMI, där vi har valt ut den här skörden utifrån hur det kaffet smakar och vilken kvalitet det är på det. Och ge ett väldigt högt pris för att det är ett rent kaffe och balanserat.